Rektor Samira är ansvarig för förskolan Tornet och förskolan Båten och ska nu lägga in de tider som gäller för förskolan Tornet. Och på förskolan Tornet så väljer hon här öppettider. Och här så ser man de öppettider som finns för kommunen. De syns också i den här vyn här nedanför per månad. Men på förskolan Tornet så öppnar man klockan 6.30. Och stänger klockan 18. Och då ser vi här att de tiderna för förskolan Tornet ändrades här. I februari så har förskolan också en arbetsplatsträff då man stänger lite tidigare. Så hon lägger in information om det och också vilken tid det är man stänger den här dagen. Så att vårdnadshavare ser det här när de ska lägga in schemat för sitt barn. När Samira går in i mars så vet hon att det är ju sportlov här och det har också kommunen lagt in ett meddelande som både rektor ser och de vårdnadshavare som ska lägga in schema. Så att man har koll på att det är 15 timmar för vissa av barnen. Och Samira vill inte lägga till någonting speciellt här då. Däremot så har man en gemensam planeringsdag i mars och där har också kommunen redan lagt in en information. Så här lägger inte Samira heller till någon information. De har då ytterligare ett APT här i mars och lägger in den informationen och ändrar också då tiden för just den specifika dagen. Och sen så är det också inlagt här från kommunnivå att det är stängt den här dagen. Det är också stängt på förskolan. Hon sparar här. Så är det tydligt att det här är stängt och att vårdnadshavarna inte kan lämna sina barn den här dagen. Så på så sätt är det smidigt och enkelt för rektor Samira att lägga in undantag från öppettiderna eller att ändra de tiderna som man har i förskolan som inte stämmer överens med de som finns på organisationen eller på kommunen.